Jag är nedanför det heliga berget Atsikoive i Nattavarabygden i Gällivare kommun. Det var härifrån som Erik von Rosen, den sedermera ökände nazisten och ungefär svåger med Hermann Göring, plundrade den heliga Atsikoive Seiten, falken, år 1900. Som han senare lämnade, ett par år senare lämnade till Etnografiska museet. Som senare blev Världskulturmuseerna, som har vägrat återlämna den till Nattavara. Gav den istället till Aitje i Jokkmokk. Tyckte väl samer som samer. Aitje har sedan vägrat att lämna tillbaka den trots bekräftad återlämningsbegäran till Nattavara. Se här. Här har vi lummen som har sina sporgummen. Det är inte blommor. Blåbärna är mona. Djungeln blommar. Vallen här i gult, om vi kan se den här på bilden. Vi går runt den här starrmyren. Där ser vi ju dvärgbjörk. Hjortron utan bär. En en. Odonen här, utan bär.
så har vi kommit fram till foten av det heliga berget Acıköy.